Hello neighbor! Idag träffar vi vår nya granne Sonic! Sonic the Hedgehog. Lugna puckar där, Sonic! Jag vet att du är snabb och sådär, men snälla, kan du försöka varva ner lite så att jag kan hänga med? Kan inte bli jagad av en snubbe som är vrålsnabb, va? Lugna ner dig några hekto, kanske 2, 3, 4, 5 tusen! Nej. Du bestämmer själv, men snälla. Ta med mig, flytta på dig din fula bruna låda. Du är jätteful och fin. Vi avslutar förra delen med att vara här uppe och fiffelura. Och vi var inte klara med att fiffelura här uppe, så vi fortsätter med fiffelurandet. Men snälla, varför det stängt här? Kommer han hit? Men du kan inte se mig, du kan inte se. Du skämtar med mig om han hittar mig här inne. Men alltså, det här är inte möjligt. Nej, men det är möjligt. Hur som helst, för att vi ska fortsätta utforska. Men, hallå. Sluta lägg björnfällor så här. Den prickiga nyckeln. Den var ju här borta, eller hur? Yes, det är ju den. Kan du knäppa upp? Yes. Kan du knäppa upp? Nej, kan du låsa upp? Grymt! Vi har hittat den. Ta den då. Ta den. Shift-nyckel. Gud vad skiftigt! Men sen måste vi använda sina spelare för att göra så de här buskarna förminskas. Eller vad man ska säga, de blir mindre på något sätt. Underligt, vet inte varför, hur, när. Men han har satt upp en kamera där. Sonic! Nu får du lugna ner dig. Jag är en snäll kille. Så du behöver inte hålla... Men... Har jag för många grejer nu som vanligt? Herregud! Okej, jag slänger från den här. Och så plockar jag kameran ner av med dig! Yes, där vill du vid dig. Okej. Pruttigt värre, hallå. Kan jag komma förbi där? Jag vill sätta... Vill jag stänga av generatorn? Jag tror inte jag vill det. Är hon hemma? Sonic, är du hemma? Vill du komma hit och leka? Snälla, kom hit och lek med mig. Snälla, jag ber dig. Ja, jättetråkigt här. Jättetråkigt. Vad gör han? Står han och stretchar? Är du helt tokig? Jag kan inte stå och stretcha när jag vill leka med dig. Men alltså, jag måste upp här. Upp i ventilationstrumman. Det finns inget annat sätt. Men du bara... Uppa då. Yes. Nu så. Nej! Gud, vilken tur, jag höll precis på att hoppa ner. Vad gör han? Okej, han är helt crazy. Jäm, ha. Oh, nyckel! Men jag har för många grejer som vanligt, herregud. Men öppna igen en nyckel då! Hur lätt ska det vara? Superlätt! Okej, här är lite jord vi ska gräva. Varför slängde den? Varför stängde nyckeln? Jag såg ett fönster här. Men det är ju tyvärr! En liten gate i vägen. En liten grind. Grind. Men jag behöver min ficklampa, herre bananer. Säg ju ingenting utan mina fina bananer! Tack för en banan! Självklart så går det en ledning där. Måste aktivera något. Är det den månne? Nej, det var det inte.
självklart inte. Men varför har jag så många saker i min pann? Vad är det jag behöver? Behöver jag den här nu? Tveksam. Eller vänta, det fanns ju där borta en bla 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 bla. Okej, jag öppnar någonting med den där. Jag kanske inte behöver min ficklampa så mycket som jag tror att jag behöver. Vi får se, jag kommer tillbaka. Vad är den här? Den här är ju använt. Ditt lilla picko, du har den använt. Men flytta, flytta, flytta på. Okej, Sonic verkar ha lugnat ner sig lite. Det är skrämt. Men den där går. Men nej, den där var ju på. Okej, här, den här ledningen ska vi komma åt. Fast här är vi inte vidare. Hej, hej! Visar ni med nycklar här? Där är ju en nyckel, skämtar du? Du skämtar icke! Uh-oh. Här va? Yes! Yes! Haha! Nu gömde med den här och ett paraply. Vad är det här? Oj! Öppnar vi den? Åh, här är två till. Tryck då. Alright! Aha. Mjölkpaket, vadå? Klocka, du är ful, du går bort. Bort, bort, bort med din fula klocka. Okej, nu händer det grejer här. Sonic verkar vara vilse, det är bra. Men alltså, skärtsmurfen! Bort, kamera! Sluta! Släpp för mig! Fortfarande låst, okej! Nu är den här öppen! Gud, vad trevligt alltså! Tack för att du kom in, tackar, tackar! Den där dörren kanske vi ska hålla låst. Så jag vet inte att Sonic kommer hit. Sonic! Sonic! Den soniga, seniga Sonic. Har vi där ljus där inne? Det är det sjukaste. Men hallå. Varför? Men är det en till liten rumpruttande? Var är nästa? Va? Har inte aktiverat den där? Trodde jag hade aktiverat den. Men jag har inte aktiverat någonting. Tjingelingeling. Pow pow. Okej. Här är någonting. Okej, vad var det vi öppnade nu då? Här var nyckeln. Nu kan du plocka. Plocka nyckeln! Harry, Harry, ho! Jag vill härifrån! Harry, men mannen är det låst då! Hallå, jag ser ingenting då! Jag ser ingenting! För jag är ganska blind. Senare. Lådor. Öppna låda 1, öppna låda 2, öppna låda 3. Äppelskritt! Vill inte ha en äppelskritt. Här kan vi klätta upp. Vad är det här då? Men alltså, what? Va i bananen? Va? Här. Och där är nyckeln, ja! Hur sänker jag den här grinden? Ska sänka ner den till botten av havet. Men okej. Alltså, jag har för många saker i min famn. Hur sänker jag den här? Vad finns det här bakom då? Aha! En kufut! Gud vad trevligt. Plocka. Släng iväg! Plocka. Släng iväg! Plocka. Släng inte iväg. Okej, vi ska ju försöka med. Alltså hur? Jag tror vi hade aktiverat. Måste vi sänka den här? Eller göra så här? Så kanske man måste göra för att öppna. Nej! Jag trodde den skulle öppna den där borta. Men så funkar det inte. Det var ju köket.
Det var ju kräken, men vi har gjort massa grejer. Jag kommer inte ihåg vad. Okej! Okay. Sluta smurfa runt som en liten pretty lunt. Sonic, var är du? Kom och visa dig, jag vill leka. Nej, hej där! Och här är ju bla bla bla. Just det, vi har den i vår ego. Haha! Men vadå, en pickadoll? En pickadoll, okej. Men jag tror att jag har fått nog av utforskaret för idag. Alltså, vart är Sonic någonstans? Vart är han? Har han gått och gömt sig? Alltså, det här får räcka för den här delen. Vi ses i nästa video.